Är påståendet sant eller falskt? Och jag ska motivera svaret. Och den här andra gradsfunktionen saknar en x-term. Och då är det så här att andra gradsfunktioner som saknar x-term har y-axeln som symmetrilinje sådär. Och varför är det så här? Jo, om vi till exempel tar en funktion f av x som ser ut så här, x upphöjt till 2 plus 3. Den här kurvan ser inte ut som den här. Men om vi till exempel tänker oss den här, så när vi löser symmetrilinjen, om vi vill bestämma symmetrilinjen, så det vi gör då är att vi sätter ju x i kvadrat plus 3 lika med 0 och löser med PQ-formen, och då får vi att x är lika med halva koefficienten före x. Och om vi inte har någon x-term så blir ju den 0. Så plus minus någonting här. Och då blir det 0 minus 3 här. Så. Och symmetrilinjen hamnar vid 0. Så det är därför då, saknas det en x-term här, så får vi alltid att symmetrilinjen är 0. Och den här kurvan, den har ju sin symmetrilinje vid 0. Alltså saknar den här andra gradsfunktionen en x-term. Så eftersom grafen till vår funktion har x lika med 0, det vill säga y-axeln som symmetrilinje, saknar andra gradsfunktionen x-termen. Så svar, påståendet är sant. Sådär.